And we have impact. Ja, för några veckor sedan körde rymdmyndigheten NASA in en rymdfarkost stor som ett kylskåp rakt in i asteroiden Dimorphos. Rymdfarkosten åkte i över 20 000 km i timmen och krocken hände över 1 miljon mil bort i rymden. Målet var att ändra asteroidens riktning, men först nu vet de att det funkade. The spacecraft's impact altered Dimorphos orbit and therefore successfully moved its trajectory. Detta var ett första steg i ett rymdförsvar så att de kan skydda jorden ifall en asteroid någonsin är på väg att krocka med oss. Vi visade de krokiga cykelbanorna i Sundsvall som blev fel för ett tag sedan och nu tas de bort. John Gustafsson använder den här unika maskinen för det jobbet. Det är rent vatten, dricksvatten och högt tryck. Då kör vi det och så suger vi upp färgresterna och de hamnar i bak då i en säck. Tänt var det här. I över 30 år har Kjell Runemyr lockat tusentals besökare för att titta på hans lysande julträdgård som förra året hade över 250 000 lampor. Men i år blir det mörkt. På grund av de höga elpriserna blir det svårt att hålla det tänt. Och det, alltså det har jag helt enkelt inte råd med. Men lamporna sitter i alla fall uppe, så om elpriserna skulle gå ner så är han beredd att tända upp igen. Mm.